Hey, kig her nu da. Sjov mænd! Åh, det er fast, du sommeren. Men det er stød. Nej, det er lige absolut. Åh, det er fast, du sommeren. Vil du få se nogen der? Ja. Vil du få ha mer brott, tror du det? Ja. Lite smak, det är inte bränt. Kan se det mycket gott ut. Ja. Jag vill ha något bränt. Det är inte så hett. Vad för lite. Då kommer man väl reka mot det. Och det reka. Kan nu att kika. Åh, min är allvarlig att vara tjatur bara. Är det någon matelever så lite? Nej. Nu kan du mera, mera, mera. Jag är helt att jag har det ákett bara hos er. Fast att det är... Det är lite heit.